Jag är den jag är i titeln på den här eh, boken som också beskriver ett politiskt liv. Maud Olofsson, välkommen hit. Tack så mycket. Eh, du lyssnade på lite grann vad jag, vad jag pratade med Ingvar Karlsson om alldeles nyss. Och jag har också bett honom komma in här sen eh, för att höra vad ni har gemensamt. Men, det var det här personliga och framförallt det privata som han tyckte var så svårt. och Det hade du också svårt med. Sa du alldeles mm. nyss här. Det, ja. det trodde jag nog inte. riktigt. Nej, och Det tror jag att de allra flesta skulle bli överraskade ja. över. Men det, Jag är sådär att jag, är, jag kan vara personlig, men inte så privat. Och Det är ett stor skillnad mellan de två sakerna. Mm. Och jag har haft svårt, precis som Inga Karlsson säger att visa det här privata. Jag har ju varit väldigt strikt med min familj och alltså mina barn och de har inte fått visa upp sådär. Men också det här, liksom det jag har gått igenom i livet som, som har varit känslosamt för mig. Jag tyckte det var svårt mm. samtidigt som jag har tagit med en del sådana saker. Mm. Och jag tror att det, det är bra för omvärlden att också få se både en sån som Ingvar Karlsson och jag att att vi gör det. Mm. För, för precis, vi ska återkomma lite kring de här era bådas uppväxter som formar kanske den väg man sedan mm. väljer politiskt. Mm. För du växer upp med en mamma och en pappa som man förstår har betytt mycket och i en väldigt. Eh, härlig miljö låter som, mm. som knappt finns kvar idag. För då flyttar <laughs> alla in till städerna. Ja. Och den har ju format dig väldigt mycket. Ja, den har med, få, format och format. Det, det som är intressant när Ingvar Karlsson säger att eh, protest mot skolan. Ja, men det var samma sak för böndernas barn. Mm. Vi fick inte heller gå i skola på mm. samma sätt eh, som de som hade bättre ställt. Eh, och min farfar slogs faktiskt för att böndernas barn skulle ha väl eller utbildade lärare mm. i skolan. Så att vi hade också ett utanförstap, kan man säga där man inte var fin nog när man kom från landet, Vi hade inte ekonomiska resurser. Det fanns liksom inte utrymme att göra massa saker i samhället som städernas barn hade. Mm, mm. Och sen var det också så att Böndernas ekonomiska villkor var ju extremt dåliga. Mm. Vi hade mat, på, på bordet men vi hade aldrig några pengar. Mm. Och det är klart att det har format mig. Mm. Du har också en mamma, får man en känsla av, och även andra kvinnor i din omgivning som var starka mm. och som har också, vad jag kan förstå varit viktiga förebilder för mm. dig. Är du en sån där trygg person, eller har du tillskansat dig det självförtroendet? Jag ska säga så här: att eh, jag tror att i grunden har jag en väldigt trygghet. Därför att jag var älskad av min mamma och pappa och min omgivning. Men självförtroende, det fick jag ju jobba med till. Mm. Därför att jag hade, nog, jag hade ett dåligt självförtroende i, i tonåren och ungdomen. och Mycket beroende på att. Jag inte var inte fin nog när jag kom in till stan. Mm. Eh, och skolan är ju väldigt viktig för att bekräfta att man duger. Mm. Eh, men där var det väldigt tydligt att stadsbarna, de var finare än vi lantisar. Mm. Eh, vi hade inte gymnastiksal i skolan och eh, vi, vi hade, fick lära oss engelska samtidigt med fröken. Och det var liksom mycket, mycket sämre med resurser. Mm. Eh, så att jag har fått kämpa, men jag tror också det där att man har att jag har känt utanförskapet. Har gjort att jag, har, jag ska visa mm. att det går. Mm. Och den där fighting -andan, den har jag ju haft en väldigt stor nytta av. Mm. Och, och då har jag också haft nytta av tryggheten. Mm. att jag, jag är älskad för den mm. jag är. Men Du var här en gång i någon intervju där du sa att det hände något med dig inför någon valrörelse. Nu har jag svårt att komma ihåg. För ja, du tyckte det var tufft i början. Och sen sa du, men plötsligt en sommar så vände jag mig om och såg så att alla var med mig. Ja, och det var 2006. Ja. För det hände någonting ja, det som hände blev någonting. så viktigt för dig. Jo, ja, men och, och det är klart, det ska man väl vara ärlig och säga. När jag blev partiledare, mm. jag ville inte ens bli partiledare. Mm. Men jag blev det ändå, precis som Ingvar Karlsson mm. Och jag fick ta på mig en roll som jag inte kände mig riktigt bekväm med. Men då trädde ju den här fighting-andan mm. in. Jag ska visa att jag klarar. Mm. Men, och då hade jag gjort några år så jag kände mig trygg med det. Jag hade förnyat partiet. Eh, vi upplevde som spännande och, och folk ville lyssna till det jag sa, till det partiet sa. Mm. Och då, jag brukar säga det kändes som jag hade bomull runt mig. Mm. <laughs> och det är en väldigt trygghet som politiker när man går in i en valrörelse och så känner man att alla finns där som stöd. Mm. och Du kan bara blicka framåt och ge järnet. Och, och bana väg Jaha. vidare. Och jag kände mig trygg i min roll. Kände är. du dig trygg i alliansen? För här kan man de läsa, Det är ju ganska modigt för det är ju en sittande regering som du dissekerar lite grann och berättar alltid utifrån din ditt upplevelse perspektiv. Och ditt ja. perspektiv. Mm. Jan Björklund och du eh, ni var inte alltid kontanta. Nej, och jag tror inte det är någon överraskning. Nej. Jag har inte upplevt ja, men det. Som... Jag blev överraskad mm. över att det ändå var sådana konflikter som ni ändå hade som du beskriver. Ja, och jag beskriver det därför att eh, vi, eh, vi hade väldigt mycket konflikter därför att vi tyckte olika. Mm. Och vi är också olika som person. Men min poäng är att vi löste det. Mm. Och jag vill berätta. För allmänheten. För det tror jag man har svårt mm. att förstå. Hur kan ni vara så himla oense mm. men ändå komma överens? Mm. Och det är det som är demokratins fina sak, tycker jag. Att vi från väldigt många olika utgångspunkter kan sätta oss ner och hitta en kompromiss. Sen är en intressant beskrivning av det där du jämför dig med Fredrik Reinfeldt. Där du säger att ni har likheter. Man kan ju tycka att ni är väldigt olika. Mm. Och det skriver också att ja, ni är. Ja. Men ni har också likheter att ni inte att ni ibland kände er lite utanför. Eh, mm. och att han, med, han ville inte vara en överklassperson mm. utan han identifieras med något annat. Mm. Men han ville vara tyst och tänka och du pratade hela tiden. Var det så? <laughs> ja, inte riktigt så, men, men Om man, om man hårdrar så <laughs> tror jag att det var så. Och, och det är ju därför att vi är olika personligheter, men vi var ju också väldigt lika. i det här att... Vi var strategiska båda två. Mm. Vi gillade ha analytiska samtal. Vi, vi kom väldigt bra överens om saker och ting när vi, hur, hur vi skulle göra saker. Och vi, det var på riktigt, mm. Det var inte på låtsas. För jag, jag reagerar ju i alla politiska sammanhang när, när man pratar och pratar och pratar och det händer ingenting. Medan han och jag vi var helt överens om att ja, om vi säger en sak så är det på riktigt. Därför då ska vi göra det. Pragmatiska? Både pragmatiska men också otroligt resultatorienterade. Mm. Mm. Och jag tror det var det som gjorde att alliansen ändå fick den framgång som den fick. Och nu är det ju så att eh, utvecklingen går ständigt framåt. Det är en väldig inflytning och har varit under en lång tid mm. i städerna. Centerpartiet har väldigt dåliga siffror i opinionsmätningar. Mm. Finns det ett berättigande idag för Centerpartiet? Men Ni pratade alldeles nyss om ideologier. Mm. Alltså Centerpartiet är ju inte en geografi utan det är en ideologi. Vi är gröna socialliberaler. Mm. Det är vi därför att vi har den bakgrund och historia som vi har ifrån bondesamhället. Vi är entreprenörer, vi jobbar med det sociala ansvaret eftersom vi har själv upplevt det. Vi har levt nära naturen, så vi förstår att man måste tänka på hållbarhet. Mm. Vi är öppna därför att vi själva har upplevt slutenheten. Så vad beror det på att, att ni, Centerpartiet har tappat så mycket? tror du? Vad är, har ni varit dåliga på att kommunicera ut den här? transformationen som det lite är också från att vara ett bondeparti till att bli ett modernt centerparti. Ja, och det är väldigt många som vill ha oss kvar att vara en geografisk, mm. ett geografiskt parti. Mm. Det var ju det jag försökte ändra på under mitt partiledarskap. Att, att både kommunicera till stadens människor och till landsbygdens människor. Mm. Därför att I grunden så, så är vi ju alla samma. Vi, vi, vi vill bestämma mer själv om Vi är centerpartister. Eh, vi är vill ha hållbara samhällen, eh, men vi vill också att de ska vara trygga och öppna. Mm. Eh, och, och jag, jag försökte ju med Drömmen för Sverige, som, som jag eh, ju lanserade då i mitt parti att försöka prata mer om idéer och ideologier än att säga hur mycket ska vi sänka skatten med eller hur, hur ska socialförsäkringen se ut. Det är bara en konsekvens av de värderingar du har. Mm. Men då säger alla, ja men ni är ändå ett bondeparti eller ni är ändå bara för landsbygden. Mm. Och det, där var, det har varit jättesvårt att få ta oss mm. ifrån den här geografiska Eh, historien och bakgrunden som vi har, till att prata värderingar som är präglade av vår bakgrund. När du eh, som, till, som, eller valdes till partiledare så vet jag att Torbjörn Feldin var en viktig person. Mm. Då hade du mycket kontakt med honom. Mm. Eh, hur, mycket kontakt, hur mycket mentor är du åt Annie Lööf eller vill hon gå sin egen väg? Jag är så mycket mentor som hon vill att jag ska vara. Hur mycket vill hon att du ska vara? Ja, men har det är lite olika. Kontakt? Jag lite blandat eh, beroende på vad som händer egentligen. Mm. Eh, men jag kan skicka sms hon har gjort bra ifrån sig mm. och hon kan eh, ringa och fråga eller eh, träffa henne på departementet. Och, eh, så att, eh, men det är hon som avgör. Mm. Och det var också så med Torbjörn. Mm. Eh, med Olle, med Karin. Alla de här sa ju det att ja, vi finns här mm. om du behöver den hjälpen. Mm. Eh, men vi kommer inte att tränga oss på. Och det, kommer, det gör inte jag heller, för mm. jag har haft så stor nytta av att få ha det. på Det där sättet. Och det dem. är viktigt att man får forma sin, sin absolut. egen roll. Ja, men det blir ju äh, jättetrist om en före detta partiledare mm. ska hänga över axeln hela tiden. Mm. Eh, nej, det vill jag absolut inte. Sen beskriver du också någonting som är mycket mer ditt nuvarande liv. Hillary Clinton, till exempel, mm. eh, som du beskriver som en av de största ledare som du har träffat. Mm. Varför är hon det? Därför att hon är så målinriktad. Skulle jag säga. Mm. Hon är både målinriktad, och modig och smart. Mm. Det räcker inte att vara modig och driva viktiga frågor. för du du måste också vara smart i hur du gör det. Och jag tycker Hon har alla de här ingredienserna. Och sen har hon använt sin politiska position helst vara helst till att göra skillnad. Och Inte minst som utrikesminister. Mm du sitter med en viktig arbetsgrupp mm. kring henne. Jag var också indragen där ett av de är spännande ja. kvinnor som jag mötte. Ja. Och imorgon så så kommer jag vi, sända en intervju här med en hennes kampanjledare mm. som du också beskriver i din bok, ja. Shelley Porter som ja. är en väldigt stark kvinna. Ja. Och, och det där var ju tycker jag jobbet med Hillary Clinton det är ju ett ett erkännande av att mycket av det som vi har gjort i Sverige kring kvinnors företagande och eh, ledarskap, och allt möjligt, att det var intressant att få med. För jag var, tillsammans med Julie eh, Blair, de enda europeer i den här gruppen. Mm. Och jag tycker att det är väldigt, väldigt viktigt att vi pratar om behovet av kvinnors ledarskap och entreprenörskap mm. globalt. Det är ju inte bara för Sverige. Och det som är intressant tycker jag att se är ju att när kvinnor får entreprenörskap, när man kan få starta sina egna företag i de allra, allra fattigaste områden, mm. och när de får sina första inkomster så ger de utbildning till sina barn och mat på bordet. Mm. Och egentligen. Utifrån det perspektivet så skulle det vara väldigt enkelt att säga vad ska vi göra för att begränsa fattigdomen? Vad ska vi göra för att barnen ska få skolgång runt om i världen? Jo, mm. satsa på kvinnorna och se till att de får starta sina företag och ta ledarskap. Jag skulle vilja kalla upp nu Ingvar Karlsson här, för att ni känner inte varandra. Nej. Ni gick liksom om varandra där. men det finns många likheter, tyckte jag, som har precis läst era båda böcker och... Och Det är bland annat att prata lite grann om de, de uppväxtvillkor man har som barn hur de formar en senare i livet. Mm. Lite grann så tänker jag när jag eh, lyssnar på dig, Maud som växte upp i den här byn. Du beskriver ett utanförskap som bönder ofta kände i förhållande till de som bodde i städerna. Mm. skolan och alltihopa. Du mm. påminner väldigt mycket om Ingvar Carlssons berättelse. Mm. Mm. Och då tänker jag, Hade du inte kunnat lika gärna bli en socialdemokrat? Nej, av det enkla skälet att i bonderörelsen och i Centerpartiet så finns väldigt mycket av det här självbestämmandet. Mm. Det är väldigt, väldigt, starkt. Det är därför jag är liberal. Jag tyckte att socialdemokratin hade mycket mer av det här att politiken skulle bestämma. Och jag är med i det här. Politiken jag ska sätta sina ramar och villkor men vi måste få utrymme att bestämma själv. Och jag tror att Det är den här entreprenöriella själen. Det, de, det är två folkrörelsepartier. Det var väldigt mycket när de startade. och under många år. Är, är, det, är det så att det är så den ideologiska skillnaden ser ut, som beskriver som beskriver? Ja, för arbetarna var ju det så att deras enda chans att hävda sig mot den tidens kapital det var ju att gå samman. Om varje arbete skulle förhandlas för sig, så hade ju inte man inte haft en chans. Att samarbete var för grundläggande. Men jag kommer ihåg Hedlund och nära. Hedlund var ju också, den gamle Centerledaren, väldigt skeptisk mot industrikapitalet. Ja, och hände, det... Så Där fanns en beröringspunkt. Ja, och På samma sätt som arbetarna organiserade sig så gjorde ju bönderna det också, med föreningsrörelsen. Mm. För det var ju ju så att bönderna fick ju inte sina produkter. de fick en betalt för sina produkter. Och då gick man samman och marknadsförde sig. Och det var så. Det är ju för, liksom, förlagan till Skan och till alla mm. de här bolagen. Mm. Så att man gjorde ju egentligen samma resa men det var ju utifrån mer utifrån synpunkt medan eh, arbetarrörelsen var mer utifrån anställningssynpunkt. Det finns andra tycker jag viktiga beröringspunkter där era uppväxtvillkor påminner om varandra och det är också att Ni har två väldigt starka mödrar mm. Mm. Eh, som verkar ha haft stor betydelse för de åsikter ni har. idag. Du satt och satt lyssnade här på Maud Ja, Jag tror att ungdomsåren är... Väldigt viktiga, på gott och ont. Om man får en trygg och bra uppväxt så har man med sig något väldigt viktigt. Om man eh, har det svårt under ungdomsåren du hade tidigare program här med program om man utsätts för det så har man någonting negativt som man måste kämpa med. i mm. fortsättningen. Och i fortsättningen. mitt fall Eftersom min pappa dog när jag var 12 år, så var det min mamma som var den som tog ansvar för mm. familjen. Hon visade hur stark hon var. En kvinnlig textilarbetarlön var inte så mycket att leva på. men hon klarade det. Och två, den äldste brodern var redan ute i familjen. Men två av oss tack vare henne fick ha al och det var stort en arbetar familj på 40 talet och det är lite grann så i din berättelse också att det är en väldigt kärleksförklaring till din mamma och de kvinnor som är runt. Ja, men de, om man tittar på hur tittar Vi hade det... Mm. Vi hade ju inte ens pengar. Eh, utan det som Vi fick det var mjölklöningen och så var pappa i skogen och, och tjänade pengar. så. Men, men vi hade mat på bordet. Varför hade vi det? Och alla andra av mina kompisar... Jo, för att kvinnorna tog vara på allt. Mm. De plockade bär, de bakade, de tog hand om djuren. De för, liksom, förädlade allt detta, och de jobbade jämt. Mm. Hon var uppe först, gick i säng sist och höll på hela tiden. Mm. Så att de, de var ju väldigt... och vid sidan av det så kunde de ordna midsommarfester i byn och och ja, men allt vad det var det för vad någonting mm. De orkade ju med det också. så att det är klart att man, När man blickar tillbaka på det där så man förstår ju inte hur de höll ihop. Mm. Samtidigt så ser man ju då att båda ni två har misslyckats skulle jag kunna säga lite grann med att utjämna löner mellan män och kvinnor. Och Jag frågade dig Ingvar Karlsson varför detta är så svårt. Det är klart att det handlar om arbetsmarknadens parter men det, man tycker att det går alldeles för långsamt och det skriver ni väl båda under på? Absolut, men jag tycker också det är viktigt att säga. En viktig åtgärd som jag gjorde var ju att sänka skatten för de som har de lägsta inkomsterna. Varför, om man har låg inkomst, varför ska man dessutom betala hög skatt? Och det har en viktig jämställdhetsåtgärd. För mig. Det andra är ju det här att, att göra det möjligt för kvinnor att välja väg mellan att vara företagare och att vara anställd. Mm. Därför att många kvinnor kan ändå eh, ha möjlighet att bygga upp en, ett kapital som gör att man kan eh, ta sig mer fram. Sen tycker jag vi båda, det finns En sak som vi pratar alldeles för lite om det är ju våldet mot kvinnor. Mm. Jag tycker Det är förfärligt när jag ser hur detta fortsätter. Och där, det ska man säga, varenda politiskt parti har ju gjort för lite. i detta. Mm. Men det är ändå det betyr, grundläggande att eh, lika eh, arbete inte ger lika lön. Det, är, det, är, det måste vi se som ett stort misslyckande. Mm. Och det, det är så grundläggande för kvinnors självkänsla att de gör samma arbete men för att de är kvinnor får de sämre betalt. Ja, men jag tycker jag... också du säger, det det här med Deltidsarbete och det är ju satt i system. Och vi har nu en diskussion om delade turer. Någonting som männen aldrig skulle acceptera i den offentliga sektorn. Får jag tala lite grann också om vad det betydde? Du skriver bland annat i din bok, Ingvar Carlsson, att när kvinnorna... först var det ju, Elander's eh, pojkar, det var Olof Palme, det var du och det var liksom ett gäng runt eh, Tage Men Sen kom kvinnorna in i politiken, mycket tack vare dig. Eh, och då, då, då blev det en annan tonläge, det blev mm. varmare, mer kamratskap. Det blev Många positiva värden som kom in. Ja, det tycker jag i näringslivet man ska tänka på alltså, även i styrelserummen styrelserummen skulle man vara bra av att få in andra synpunkter andra värderingar men också faktiskt lite annat sätt att umgås. med. Och jag tycker att vi fick, absolut, inte bara i, i politiskt i sak, en bättre regering. utan Vi fick, vi fick en mer... Ja, det var mer omtanke om varandra. Mm. Vi män var uppfostrade på ett annat sätt och med den tidens attityder. Kvinnorna i regeringen kom in och tillförde absolut väldigt mycket mm. positivt. Och där har ju Du också talat om att du talat har känt dig ganska ensam. Ja, men man, gör ju det. Alltså man, man tillhör ju ett... Sitt kön. Och om man, som jag då, jag var näringsminister, energiminister, jag hade hand om fordonsindustrin, alla de här sakerna. Jag var ju nästan alltid ensam kvinna. Mm. Och då du blir så, så utpekad. Och jag, jag kan ju... du bli lite avundsjuk på det, för du satt nästan i system skulle jag vilja för att säga. För regeringen hade, var det ju inte något problem, mm. utan det var ju när jag var på ministerrådsmöten okay. och energiministern, det var ju förfärligt. Alltså jag kunde ju vara ensam på ministermöten mm. som kvinna. Mm. I regeringen, det var ju där jag kände större gemenskap genom att det fanns fler kvinnor än när vi var bara partiledarna. Okay. Mm. Men jag tror att Det är viktigt att, förstå att det är förstå därför det är viktigt också med blandade grupper. att Man tillhör ett kön och det finns en identitet i det. Och därför så, så ska man också se till att alla grupperingar består av både kvinnor och män. Och det, men, gäller och det gäller styrelser, gäller kyrkan, det gäller idrottsrörelsen... Det gäller alla. Men det finns ju en annan utmaning. idag och det att det borde vara ännu mer mångf större mångfald. Män ja, och kvinnor är viktigt, men det finns ju annan mm. mångfald i Sverige. idag som inte mm. är heller representerad. Är det den stora utmaningen? i framtiden? Det är i alla fall en av Sveriges absolut viktigaste uppfattningar. En femtedel av befolkningen har en utlandsanknytning och ser till att Sverige blir ett samhälle där, där alla har de grundläggande rättigheterna det gäller utbildning och arbete. Och där fungerar inte Sverige tillräckligt bra idag. Vi har varit väldigt bra på, både borgerliga regeringar och socialdemokratiska att ta emot människor. Där tycker jag faktiskt att vi, vi har bedrivit en bra politik. Men vi har inte klarat, trots att vi har haft ambitioner, så har vi inte klarat att att ge de nyanlända de rättigheter de borde ha. Mm. Där måste vi arbeta tillsammans. för att bli bättre. Mm. Och Det verkar ju vara den stora utmaningen. Jo, men nu, också politiskt. Den stora möjligheten. Alltså jag jobbar med kvinnors företag bland många invandrarkvinnor. Och jag tycker Det är så fantastiskt att se vilken entreprenörsanda som finns bland dessa kvinnor mm. och hur intresserade de är av att starta sina företag. att växa i sitt företagande. Så Det är ju en enorm resurs. Och Jag är ju mer orolig för framtiden om vi inte förmår ta tillvara på det här. Utan De som kommer i säger att borde ha åkt till ett annat land. Mm. Vi kommer inte att klara välfärden framöver Vi kommer inte att klara att klara öka liksom, och förbättra vårt samhälle om inte de människor som kommer hit får arbete eller får möjlighet att start, skapa, skaffa sitt arbete? Det är ju också så att eh, det ser, du talade, Invara om att du möter människor på tunnelbanan som verkar vara så intresserade av ideologi och vill veta saker eh, från dig och din erfarenhet. Samtidigt så ser vi att allt färre unga människor går in i politiken idag. Och då undrar jag om ni nu ska få berätta varför har, varför har ni ägnat så stor del av ert liv åt politiken? Var... Ja, men är det är Det är riktigt som du säger. Partiernas medlemsantal och mm. ungdomsförbund har sjunkit. Även om går upp igen. Men det innebär inte att ungdomar inte är intresserade av politik. Nej. Åker du ut på en skola och möter en klass, en gymnasieklass eller i aulan Mängder av bra frågor. De kan mycket mer, ha mycket bredare kunskap mm. än vad vi hade. Saker som inte Pisa-undersökningar <laughs> kan mäta. Och, eh, jag är inte dugg orolig för ungdomars samhällsengagemang. Eh, eh, och Sen får partierna arbeta mycket bättre på att bli öppna. Man ska kanske ha mindre avstånd mellan de som är medlemmar och de som är sympatisörer. Där kan partierna bli mycket bättre. Mm. Men jag är inte ett dugg oroad för det politiska det intresset. Men Om du ska vara lite personlig... varför har du? för Det måste ju ha varit roligt under de här åren. Annars hade du väl inte ägnat dig åt politik från ung pojke till... Nej, det är klart. Jag, ja. Mina stora intressen i livet det är ju politik, det är kultur, det är idrott, det är natur. Eh, och De där har kämpat med varandra, eh, men politiken har stått sig hela tiden. Jag har aldrig velat vara utan den. Mm. Är det samma sak för, för Jag dig? tror att det har att göra med att jag har göra med velat kunna påverka. Mm. Och jag lärde mig i tidig ålder, genom CUF, att eh, man var inte maktlös. Och det Jag kan känna idag, jag håller med om det här bilden av ungdomarna men jag kan också möta väldigt många ungdomar som tycker att men det är inte är lönt. Jag lärde mig att jo, men om man var några stycken så kunde man faktiskt påverka. Och det har jag burit med mig. Och sen följer också med i uppväxten där att eh, du har ansvar för att bygga detta samhälle. Det är ingen annan som gör det. Mm. Utan det är vi tillsammans som bygger vårt starka samhälle. För det kan jag också känna när jag läser båda era böcker. Att det är plikt ja, det är... och ansvar. Och plikt ja. kan ibland idag vara rätt negativt laddat. Men det låter som att det är ett, värde, ett positivt värdeladdat ord när man läser era två. Jo böcker. men jag kan ju känna det här att eh, lever man i en demokrati så måste man hjälpas åt för att bygga den demokratin. Och demokratin får man aldrig ta aldrig för given. Den måste man kämpa för varenda dag. Där har ni väl mycket gemensamt? Ja. och jag tror för att Ungdomar vill nog gärna ha inflytande men de måste ju känna att de är välkomna. Mm. Det som är farligast för ungdomar idag i Sverige mycket svårare än när vi var unga. Det är att få ett arbete. Att efter skolan känna att jag ska få en chans att försörja mig. Det tror jag är den enskilt viktigaste frågan. Ni, tack för att ni kom hit och delade med er av era minnen. och De finns också nedskrivna i de här nästan lite politiska och personliga dokumenten som är lärdomar och jag är den jag är. Alldeles strax ska ni få möta en kvinna som verkligen har tagit saken i egna händer. Det är hon som har format alla de där häftiga mönstren som vi har runt omkring oss i studion. Lyssna på henne alldeles strax.